want you to get up now. I want all of you to get up out of your chairs. I want you to get up right now and go to the window. Open it and stick your head out and yell, I'm not going to take this anymore! I'm not going to take this anymore! I'm not going to take this anymore! Jag vet inte vad ångest är, men det låter som det är det jag känner mycket utav. Jag undrar vad ska jag göra med resten av mitt liv. Jag känner mig alldeles förtvivlad. Ingenting verkar fungera så som jag skulle vilja att det fungerade. Jag är så rädd för att tappa greppet. I want you to get up now. När jag tittar på mig själv i spegeln så undrar jag vem det jag tittar på. Det ser ganska bra ut. Men det ser inte ut som dig. I want all of you to get up out of your chairs. I want you to get up right now and go to the window. Härligt att vara stålman. Jag lyckas ju alltid med allting. Jag behöver inte vara rädd för att misslyckas. Det känns som jag skäms. Det känns som jag skäms. Jag är rädd för att vara så misslyckad. Det känns som att jag inte kan titta någon i ögonen längre. Och mina egna känslor får liksom inte finnas där, utan det är hela tiden en objektiv bedömning. Så jag ligger hela tiden efter. Ligger hela tiden efter. Jag känner mig allt mer rädd.
känner mig allt mer pressad. Och när jag tänker på vad jag skulle göra om jag inte var så pressad, så blir jag bara rädd igen. I want you to get up right now and go to the window, open it, and stick your head out and yell. Fitter, happier, more productive. Fitter, happier, more productive. Fitter, happier, more productive. Säg alltid vad som är rätt och vad som är fel. I want you to get up now. I want all of you to get up out of your chairs. Open it. I want you to get up now. I want you to get up right now and go to the window, open it, and stick your head out and yell. I'm not going to take this anymore! I'm not going to take this anymore! I'm not going to take this anymore! I'm not gonna take this anymore! Yeah.